Idag svärs Trump in som USAs president. Hur känner du inför det? Ja, jag är bekymrad. Inte minst för vad det här bytet på presidentposten kommer att innebära för den internationella politiken. Ja, det är ingen hemlighet att jag hade hoppats på en annan kandidat, att den mest meriterade som ställt upp någonsin, Hillary Clinton, skulle spränga det här berömda glastaket. Men det amerikanska folket har gjort sitt val och det är en demokrati, och jag hoppas verkligen att han tar det här uppdraget att leda världens mäktigaste nation då på största allvar. Jag känner mig förhoppningsfull inför att USA kan få en bättre utrikespolitik, och som enda supermakt så är USAs utrikespolitik väldigt viktig och påverkar många människor i världen. På vilket sätt ser du att de får en bättre utrikespolitik? Ja, man har ju militära fredsoperationer igång som har funkat väldigt dåligt de sista 10-15 åren. Kan de vändas till att fungera bättre så är det fantastiskt bra, och speciellt för människor som lever i de här konfliktområdena. Ja, jag känner att vi står en annorlunda tid till möte, så jag tror att vi kommer att bli påverkade. Jag har nyligen varit i USA och träffat både republikanerna där och lite annat folk också, och jag tror att det kommer att förändra världen även för Sverige. Jag känner nog som de flesta andra en viss oro och osäkerhet. Vad betyder det här då? Ser du något hot med att Trump tillträder? Jag är ju ingen guru som kan förutspå precis vad som händer när Trump tillträder. Men jag har lyssnat på vad han vill utrikespolitiskt, och där har jag stora förhoppningar. Sen är det klart, ingen president kan ju vara lycklig i allt, så det kommer vara framsteg och motgångar även från honom. Det finns uttalanden i olika riktningar, men en del av dem känns ju väldigt bekymmersamma. Handelskrig med Kina, uppgivande av den transatlantiska länken. Mindre betydelse för NATO. Jag tycker det är väldigt viktigt som USA-vän och som NATO-vän att vi har en väldigt nära, stark relation. Så där känner jag en oro. Sen känner jag en oro för USAs kvinnor nationellt, att aborträtten kommer att urholkas, och att USA kanske inte kommer vara den här starka smältdegen där man blandar olika människor från olika kulturer, det som är landets enorma styrka. Jag är inte säker på att jag ser ett hot på det sättet, men en oro kommer att finnas eftersom han inte är en van politiker och kanske inte använder de vanliga sanningarna och delarna som vi som politiker skulle vilja. Ja, det största hotet är väl om en ledare får väldigt mycket makt, vilket naturligtvis USAs president har, om man inte omgärdar sig med personer som är duktiga och skickliga. Och jag har väl all förhoppning och tro att han ska omge sig med skickliga och kloka personer som gör att den här administrationen kan agera på ett klokt och effektivt sätt.